That's it sponsras av Hype som är en onlineförsäljare av nikotinpåsar och Sturebadet som är takvåningen vi spelar in avsnittet på. Ni hittar länkar till alla våra sponsorer under videon och det här är Dagens Fråga. Vi har ju haft den här lektionen Ja, vi brukar prata om det. Ja, låt oss ha den igen. <laughs> ja, och alltså det jag börjar med och som jag får säga varenda gång, och jag vet inte var det där kommer ifrån, men du är ju inte bara en färg. Snälla! Alla har alla temperament inom sig. Sen om vi kallar det färger, personprofiler, energier, temperament – det spelar liksom ingen men, roll. Ja, men det, det här med en färg, kommer ju från den här boken. Ja. Det, det kommer från boken. Men inte ens han i den boken sa ju att du är en färg. Det är en tolkning som har blivit sen. Och ja, men folk läs, ja men folk läser inte boken. Nej. Folk har läst baksidan och så säger <laughs> att mm. de har läst boken. Ja. Eller, folk har inte läst boken. De Nej. säger att de har läst boken men det är de som, har, som du säger. Hur kan, hur kan de inte ha fattat då? Ja. Men jag kan nog ändå säga att han raljerar rätt frist och, och målar med rätt starka penseldrag, så att det kan ju bli den konsekvensen. Men för mig är det ju en självklarhet att prata om olikheter och prata om färger. Mm. Mm. Jag skulle aldrig släppa det, för jag vet att det hjälper så många. Eh, när man får mer insikt om att människor är olika och jag kan vara på alla sätt, men en del sätt att vara på tar mer kraft och energi från mig. För att kunna förstå också? Ja, och Eller? sånt som du och jag brukar prata om, att det här att mm. om man ska sälja till exempel, då det krävs ju vara ganska offensiv, man måste gå på, mm. vara ganska extrovert. Och En ja. del har lätt för det och andra har inte det. Men nej, de som nej. inte har lätt för det kan ändå bli jättebra säljare. Det är bara Utan att de får sig. anstränga de musklerna lite mer. Och Det är väl det som en del inte har insikt om. Då tror de att jag passar inte som säljare. Men det är klart du gör. För du kan bli en så bra säljare eftersom du är bra Utan på någonting sig. annat. Utan tvekan. Ja. Det, det jag har förespråkat hela tiden, som fick oss två börja prata första gången mm. Det var ju att... Var inte vi osams först? Jo, jag hatade dig. <laughs> <laughs> Nej, men litosans, ja, så lite osams Ja, lite osams på LinkedIn tror Du, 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 du blev lite sur på mig för jag skrev att... Eh, ja, vad du, var det jag sa? Jag tyckte du raljerade. Ja, men jag gick ju loss. Jag sa ju att all, där färgerna är skitsnack och folk vill bara... Eh, går, folk använder det för att sälja. Köp inte skiten, låt mig lösa det nu. Ja. Det är bara, men men det, en grej jag står för, för jag för, och det ska jag säga nu. Ja. Jag anser färgerna, och det är viktigt att veta det här. För annars går det över styr. Mm. Precis som du egentligen också indikerar ja. på. Det är ett mätinstrument. Mm. Eller hur Hur menar du då? Att det, det är en, en, en modell, eller det är en förenkling för oss för att kunna snabbt identifiera personligheter. Ja, som ett, så kan man använda det på ett sätt. Ett sätt, ja. Exakt. Mm. Men, och det är som du säger, man är inte en färg, man är alla. Mm. Uh, och jag tror att om du låser dig fast vid att, uh, för jag, jag har sett det så många gånger, mm. Jag är, jag är grön. och sen är jag, jag är i majoritet grön och sen är jag lite röd och sen är jag lite blå. och sen är jag lite så här. Men jag är grön och därför klarar jag inte av det här. Eller därför är jag på det här sättet. Ja. Och då låser man sig in. Och jag har vänner som är såna. Varför gör du inte det där som du säger att du vill göra? Nej, för att jag är, jag är inte lagd, jag är grön. Ja. Men då har, du ju, då har du alltså det blir ju kontraproduktivt. Då. Ja, absolut, då var det inte ja. bra. Mm. Så att Därför tycker jag att man ska också ha koll på vad det är för något. Mm. Är det jag tänker? Ja, men du, det är ju jättebra. Jag tycker så här, jag kanske säger emot dig då, men jag tycker det är jättebra att jag vet att jag är så pass grön ja. och därför måste jag anstränga mig mer än kanske i det här fallet Navid när jag gör de här sakerna. 100%. Men jag behöver också göra det, det är det som är utveckling. Det är så och då man är det inte sina barn. Nej, yes. och det, det är en missuppfattning också och det här måste jag vara jättetydlig med. För sure. det, ja, mm. Och det är att Bara för att ha lite av ett temperament och färg, ah, som ja. du kanske till och med får när du gör en sån här personprofil så ser du, oj, jag är sjukt lite rött. Ja. Till exempel, ja, ja. så betyder inte det att du inte kan använda äldre. Det kan du visst. Du kan vara bäst i klassen på det. Det är bara det att du får jobba hårdare. Du kommer mm. bli tröttare av ett sånt, liksom, en sån situation som är ganska konfliktfylld eller intensiv. Och så. Jag hade ju minst... Eh, vad tror du jag har minst av? Skogsgrön. Ja, exakt. Så, <laughs> så jag hade minst av grön. Eh, men det betyder inte att jag inte bryr mig om någon Om liksom, Oskar bryter benet imorgon. Jag lär ju, liksom, det, så, klart. Nej, men det har ba, ba, inget med empati att göra. Det tror en del. Folk tror ju det. Ja, mm, det eh, ju inte. Men du kanske visar din omtanke på ett ja. annat sätt. Du ja, jag, kanske jag hade inte. nog klappat till honom. Fan det här är löst. Mm. Uh -huh. Det hade jag gjort. Tror du inte du ska? Jag hade nog inte oh, sagt. säkert stackars dig. Hur de är det? Jag liar, fan, så här, slå till honom. Och, och, uh! Det här klarar du. Men du bryr dig. Jag blir det. jag hade nog inte liksom. I, nu har inte jag barn, men i framtiden om mina barn ramlar, det har jag sagt till Vanessa som är min flickvän. Om mm. mina barn ramlar då säger jag ah, fan, “shit happens, upp med dig”. Mm. Så lär jag reagera. Ja. Och det är inte för att jag inte bryr mig om barnen, men jag vill att mitt barn ska lära sig det är inte hela världen att du skrapar upp knät. Det är liksom, torka tårna, gå upp, fixa knät, gå ut och spela fotboll igen. Det, ja. det är så jävla bra. Mm. Och det kan vara jättebra för ett barn att få lära sig det. Att man inte ska liksom ta varje liten konflikt så blir det jättestort. Man får liksom, ja, <laughs> vad, är vad, är, vad är summeringen av det här? Summeringen av, av det är att ingen kan någonsin få mig att släppa att människor är olika. Alltså det kommer jag ja, att gå det, i med. Och det, det är jag överens med det, ja. Och att om man har självinsikt och lär sig mer om hur jag fungerar så är det lättare att bli framgångsrik och coacha sig själv till att göra saker som är jobbiga för då förstår man varför de är jobbiga. 100%. Och sen har vi inte pratat om hur det här går att använda i försäljning men det är ju magiskt. När man snabbt läser av vem har jag framför mig och hur ska jag nu bäst kommunicera för att inte bli utkastad. Exakt. Och det vill man ju inte. Och jag misstänker att ni som kollar på det här eh, det kommer komma tillräckligt många frågor till Annika. Mm. Att det här du pratar om kommer komma jag fram så följ! Ställ, ställ många frågor om färger. Jag älskar att svara på det. Och följ! <laughs> följ! Tryck på prenumerera! Glöm <laughs> that's, det. It. that's it! <laughs>